Här har vi då den filmen som ska appliceras. Den fina skyddsfilmen så att vi inte får de här tråkiga reporna i våra plastfönster. Ska upp till Åhus idag. Först och främst så ska vi göra en grej med våra fönster. Med de här. Och för det andra så ska vi spendera natten här inne för vi har saknat henne så jäkla mycket. Så nu Anneli hon springer febrilt här in och kittar med allt vi kan tänkas behöva. Ja, och bara vips så var vi på Skyltikal i Åhus. Ja, det ska bli spännande. Nu ska vi ta och lägga en PPF, alltså en skyddsfilm på våra fönster. Och där har vi han, mannen, myten, legenden. Tobbe. Det är ju Tobbe här som gör alla våra loggor, alla våra dekaler. Bland annat de vi har på våra flaskor. Nu ska vi mecka. Husbilsmäck! Nu har vi rullat in i hallen bredvid. Nu ska bilen, eller fönsterna ska tvättas och förberedas. Här har vi då den filmen som ska appliceras. Den fina skyddsfilmen så att vi inte får de här tråkiga reporna i våra plastfönster. Det är ju, ja, har ni husbil eller husvagn så vet ni precis vad jag snackar om. Vi har ju hållit på och polera oss fördärvade genom åren för att hålla dem fina och rena. Det räcker ju med att bara tvätta dem ett par gånger med borsten så är de ju repiga. Men det ska vi råda bud på idag. Ja, nu får Berta sin första tvätt. Ska bli ren och fin, i alla fall om rutorna. Och vi ska faktiskt även testa och lägga PPF:en på vindrutan. Ja, det är farligt att komma hit till sådana ställen. För nu har Anneli hittat ett mönster som hon vill ha på framskärmen, på huven och lite på arslet på Berta. Topografisk. Ja, om man lärt sig någonting nytt. Då ska vi bara hitta en färgskala som passar och sen så får vi återkomma hit för de måste ju beställa hem de grejerna. Jag hade hittat den hemma men jag vågade inte visa Ludde utan jag visade Tobbe den först. Är det här möjligt? Och han säger såklart ingenting är omöjligt. Ja. Vi hade tillräckligt att göra men nu blev det mer. Men det är kul. Vi är ju på en resa med henne där vi vill göra henne precis så som vi vill ha henne. Och ja, let's go crazy. Man lever bara en gång. Eller varje dag. Hur är det nu? Ja, och inte nog med PPF:en på fönsterna och grafiken så ska vi få gjort en ny liten nummerplåtslist med vårt namn. Nu ska vi se hur det går till. Har vi det färdiga resultatet. Nu är texten på plats. Ja, det ser jättebra ut. Jag har fått in snitsen här. Ja, medan grabbarna jobbar på så gör vi de enkla jobben här. Tada! Men jag såg någonting jag kände igen. Kolla. Där är de. Ja, då börjar vi närma oss sluttamporna. Näst sista fönstret. Ja, nu är vi nästan färdiga. Nu ska vi bara ge ett försök på vindrutan. Det hade varit kul att testa faktiskt. Det är ju en sån sak med den här skyddsfilmen så kan det hjälpa att slippa stenskott. Det blir ju ett extra lager, ett skikt. Och det är också en sak med det här som jag har förstått som är jäkligt fiffig. Att skulle du få repor till exempel av vindrutetorkare eller någonting på vindrutan på den här skyddsfilmen så kan du enkelt med en värmepistol bara värma lite lätt. Och det gäller ju även sidofönsterna. Skulle man få en repa i detta här så är det bara på med värmepistolen så är det självläkande. Det låter riktigt bra. Vi är så taggade på att få använda detta på vår bil.
Nu är vi klara i verkstaden. Ni ska snart få se hur det ser ut. Det är ett rätt så transparent resultat, så det kan inte så mycket att visa. Men nu ska vi ta och jaga faktiskt lite käk i den här soliga, mysiga staden. Så då, mätta och glada. Vi inhalerat en pizza. Mums filibabba. Ja, men då har vi hittat fram till ett ställe som heter Missionsgården här i Åhus och hoppas att det finns en plats till oss. Vi var ute och snurrade på det här vackra naturområdet Espen i Åhus också. Men tyvärr så är det bara klass 1-parkeringar eller P-platser från 06 till 22. Så att det var lite tråkigt. Extremt vackert precis ut vid stranden. Här inne är lite mer skogaktigt. Nu blir jag vinkad på av Anneli. Hon har nog fått vittring. Vi ser vad den lilla tösen har hittat för någonting. Där var vi välkomna, ja. Härligt. Då har vi hittat en plats. Ja, det fanns en utan el här inne. Resten står ute på den här parkeringen. Aha. Men hon sa att den här är mysigare. Ja, men det blir väl bra. Ja, nu får vi ta och visa våra fönster. Älskling. Ja. De ser ju superblanka och fina ut. Ja, man ser ju inte att det är ju det enda. Det är lite otacksamt för att det syns ju inte att vi har gjort någonting. Men det är jättebra och förebyggande och allt sånt. Ja, och som sagt, det där som jag berättade precis om reporna. Och skulle du få någonting att dra en gren eller vad som helst så kan du värma upp det med värmepistol och då självläker den här filmen. Och det låter fantastiskt bra. Vi har aldrig haft sånt här tidigare. Men vi har snackat om det i flera år för att jag är så gudatrött på att polera husbilsfönster. Yep. Det är never ending story. Och till och med vindrutan då har fått sig filmen. Vi har inte satt på vindrutetorkarna nu för att den ska härda här under natten. Det är därför vi är kvar här i Åhus. För att vi får inte ge oss, vi får inte ge oss härifrån. För att det ska sätta sig. Så att vi får inte upp i några hastigheter. Men egentligen skulle bilen stått i verkstaden. Men vi är ju rastlösa själar. Ja, alltså det är inte vi fick ju faktiskt stå utanför verkstaden om vi ville. Men det är inte jätteskärmigt. Mycket bättre här. Ja, mycket bättre i skogen. Ja, och fixandet fortsätter. Kommer jag berätta om de här tråkiga mörkläggnings- och myggnäten för solluckor, takluckorna. Jag har köpt sån här borstlist. Till och med 5 mm borst med en dubbelhäftande baksida. Så nu är det sista försöket med att försöka att bli av med det här oljudet. Så jag har rengjort ytorna här för att det ska fästa. Och så ska vi då lägga den här i det spåret där mörkläggningen och myggnätet går. Tänkte jag. Vi ser om vi får något bra resultat på detta. Så, om då går de borstlistorna här då i spåren. Det är ju nästan som man har lust ut att köra lite terrängväg bara för att så man blir av med det här ljudet. Men alltså det är en jäkla skillnad. Det glappet har ju försvunnit helt och hållet. Jag tror det blir riktigt bra. Vi kör samma behandling på den stora luckan här också. För den har inte varit så fruktansvärd i oväsen som den där bak. För den där bak har jättestort spel. Men de här listorna i alla fall hittar jag på. De fanns på Temu och de fanns på ett danskt företag som heter Profillagret. Det var lite knivigare på den här stora. Den var lite annorlunda i uppbyggnaden. Man ser våldsamt ut, men jag tror läget är under kontroll faktiskt.
Ja, alltså jag tror ju att vi är något på spåren i alla fall. Spår. Alltså det är så stabilt. Och nu, det är lite motstånd i den också. Det gillar jag. Nej, detta blir sjukt bra. Detta tror jag på. Det är ingenting som kan vibrera nu. Åh! Jag är så taggad på imorgon när vi ska åka ifrån. Taggad på en söndag, det är nog första gången. Ja, men innan vi tar en liten promenad på campingen här, så det är faktiskt en annan sak som vi fick åtgärdat nu. Och det var ju en dimbar markis. För att den här Thule-belysningen som är integrerad i själva markisen, det är bara av eller på. Och det ser inte så jätteskarpt ut på dagtid, men kvällstid när den här lyser med sitt fulla sken, det blir jätteljust. Så att det finns ju såna här billiga dimbara markisbelysningar. Så att det är liksom, nu kan man ha en lite mer sansad ton på den. Och det känns jättebra. Och innan vi sätter igång tvn och börjar gnaga på vår glass. Japp, så ska vi bara berätta var vi gjorde det här med fönstren. Ifall det skulle vara så att ni är intresserade så är det på Skylt och Dekal. Skyltdekal.se. Och de ligger i Åhus. God morgon, god morgon. Vi var så trötta igår kväll så att vi somnade utan att sätta igång värmaren. För den har ju varit avstängd när bilen stod på verkstad i 1,5 vecka. Så det är lite krispigt så här. Men nu har Trumadisen vaknat till liv igen. Jag jobbar för fullt här. Nu blir det lite frukost. Så det var en jättefin dag. Blå himmel och grejer. Ja, helt fantastiskt. Och jag sitter och mejlar lite med Tobbe som vi var hos igår. För de här olika idéerna som jag hade fått. Ja. Ska jag inkludera honom här nu så vi sitter och skickar bilder till varandra för att vi ska få se hur vi ska göra med bilen. Ja, det ska bli spännande. Hon kommer att bli färdig till Elmia. Hoppas vi. Det känns så. Det beror på om den här vinylen hinner att komma och så. Men vi ska göra allt vi kan för att den ska bli klar. Ja, det ska bli så kul att se hur hon växer till liv. Det är bara tankar i huvudet som vi ska försöka få på papper. Yep. Eller på dekal rättare sagt. Ja, precis. Och sen på bilen. Ja. Måste ha lite påfyllning. Solluckorna blev så jäkla bra. Nu har vi suttit hem från Åhus och kört på de mest ojämna vägar vi kan. Och det blev så jäkla värt det. Alltså, inte ett pip. Så det har gått cirka en vecka sedan vi var uppe i Åhus på Skylt och Dekal. Och fick lagt den här fina PPF:en på våra fönster på husbilen. Det är ju någon Hexis-film. Vi skriver med typbeteckningen här. Vi har fått mycket frågor och det är jättekul. Men när vi var där så började ju Anneli fundera. Och vi har landat i en grafik som hon blev sugen på, som hon har gått och ruvat på det väldigt länge. Och jag likaså. Jag ska inte kasta henne under bussen här. Men nu är Anneli uppe i Stockholm. Jag ska upp till Åhus faktiskt med husbilen och få lagt den här grafiken. Det ska bli superkul. Anneli och Tobbe då har haft en dialog hela veckan om vilken topografi de ska lägga. Jag är inte alls insatt i det. Men jag såg ett utkast. Så jag tror det här kan bli jäkligt kul. Det är alltid kul att köra Berta i alla fall. Så då har jag inga konstigheter med. Tillbaka i husbilen. Yes! Livet känns så mycket lättare redan. Ja, igen. Bara vips ser man i Åhus.
Så då Tobbe, hur hade vi tänkt nu då? Jag tänkte det skulle vara någonting som börjar så vi tar och fångar in hörnorna på bilen oavsett om man ser den framifrån och bakifrån och från sidan. Så man fångar in någonting lite snyggt topografiskt här då. Ja precis, vi går från höger framskärm och lite upp över huvudet där. Och så går vi runt bilen och sen när man kommer runt här så möts man av det som kommer på den här sidan då. Ja. Och då möts man av det bak. Så det blir inte exakt det motivet som fortsätter. Man möts av en annan karta här bak då. Och då tänkte jag om man kanske tog och fångade upp den här. Så att den går runt den här hörnan. Så även om man står bakom bilen så här så ser man kartan på bägge ställena tänkte jag. Ja, det kommer att bli så fräckt. Nu tycker jag vi går och kollar på ritningen på datorn. Ja, det gör vi. Här då så tänkte jag något åt det här. Det har jag bara lagt för att maska så man inte, så man ser var det slutar. Så man börjar med den och drar den runt huvudet liksom så. Ja, det ser jäkligt fräckt ut. Jag tror det blir skitfräckt. Och sen på baksidan då så har vi det här landskapet som täcker ut då på den bakre delen där. Ja, det ska man bli så jäkla coolt. Det är coolt va? Ja, verkligen. Ja, som sagt, Anneli är inte här, men jag vet att hon är sjukt taggad och nu ska jag låta grabbarna sätta igång och göra sin magi. Så, nu är jag tillbaka i Åhus 2 dagar senare. Och jäklar vilket jobb ni har gjort. Ja, det tog lite tid. Det tog lite tid, ja, men det var så värt det. Nu ska ni få se hur vackert det blev. Här har vi mästerverket som Anneli beställde. Det här topografiska, häftiga mönstret. Jag kan fatta vilket pill det har måste ha varit för Tobbe och Rasmus och lagt den här dekoren. Så jäkla snyggt det blev. Jag har inte nog med där bak. Den här. Jag kan tänka mig så. Antingen älskar man det eller så hatar man det. Jag älskar detta här. Vi tyckte det blev så fräckt. Målsättningen med och liksom den här bilen för oss, det är att göra henne precis så som vi vill ha henne. Och jag tycker att vi är hemma alltså. Det är så jäkla läckert. Jag är skitlycklig. Ni har gjort ett fantastiskt jobb med bilen. Det tackar vi för. Mycket möda och stort besvär. Men bra blev det. Jag tycker det blir ju unikt. Ja, verkligen. Jag hoppas att ni gillar det. Eller? Ja, absolut. Nej, men hon blev extra tuff nu. Nu är hon verkligen vår. Det tycker jag med. Och sen, frågorna har haglat för att Tobbe och Rasmus la ju även en skyddsfilm på våra plastfönster, även på vindrutorna faktiskt, på Berta. Och det är ju en speciell film. Ja, det är det. Man säger i PPF, det är Paint Protection Film och det har man ju på bilar då. Ja. Och detta är en variant av det, fast den är lite annorlunda. Och den heter BF Shield från Hexis då. Den är gjord för just rutor och såna här som det sitter på husbilarna då. Ja, precis. Den är anpassad för detta. Ja, det är den. Och är det så att ni är intresserade av att få sån här PPF lagt på sina fönster så kan man kontakta Tobbe och Rasmus. Ja. Experterna i Åhus på att lägga både foliering och den här PPFen då, BF Shield. Ja. Det är någonting som jag har svurit över i många år, det vet ni säkert. Alla videos jag har lagt ut på att polera husbilsfönster. Nu slipper vi det. Nu är det nog med det. För nu har vi ett skydd på våra plastfönster. Det blir inte de där jobbiga, tråkiga tvättreporna och så vidare. Och det är skönt, men vi var faktiskt inte med våran husbil. Precis när jag hade satt på det. Jag tror det var första eller andra resan efter jag hade fått på det. Så åker vi mot en rätt så skarp gren. Och jag hörde det här ljudet på sidan då. Oh. Så.
Och det blev ju ett litet märke i folien. Ja. Men sen värmde jag lite på den där så är det helt borta. Just det, ja. Den Så så självläkande. Ja, så det är- Ja, ni vet ju själva. Har man kört emot en gren, då är det ingenting som självläker. Då är det fram med polermaskinen Ja. eller ringa försäkringsbolaget. Så är det. Så att, ja men det är supernice. Och prisbilden på den här, då sa vi att det är ungefär 1000 kronor Ungefär per sidoruta, ja. med material och arbete. Väl investerade pengar tycker jag. Det tycker jag också. Ja, då tycker jag vi kör hem Berta så att Anneli får se detta också. Hon har bara sett ritningar som sagt. Hon har inte sett det på bilen, så jag hoppas att hon kommer att bli överlycklig. Nu är Ludde iväg och hämtar Berta. Hon har varit på lite skönhetsbehandling och jag är så jäkla taggad på att få se henne. Nu är hon här. Alltså, det blir jättebra. Här har vi en grej. Och så har vi en grej där. Nu blir det spännande att se hur det ser ut där bak också. Jo. Jag tycker du det? Det blir ju jättesnyggt. Vad säger du om Bertas nya look? Så fint. Alltså jag tycker det blir jättebra. Ja, vad kul. Är hon en brutta med attityd nu då? Oh yes. Ja, jag tycker hon är stentuff alltså. Ja, men Det är jag ju så här, tycker det blir den här lilla extra prägeln som vi vill ha. Ja, precis. Så är det ju. Ja, förutom de här häftiga topografiska grafiken som Tobbe och Rasmus har lagt på skylt och dekal, så bad Anneli om en liten specifik sak. Ord som kanske inte är helt självklara var inte det för oss heller, utan vi satte oss ner och började leta efter ord som vi kände gav oss någonting, men som kanske inte är så självklara. Autonomy, friheten att resa självständigt, all terrain, ja det vet ju alla, att vi kan resa på alla vägar. Det säger sig själv. Ja, precis. Equinox, balans mellan natur, harmoni och äventyr. Det är inte helt illa det, va? Ha! Ja, men det är lite mysigt faktiskt. Det här är ju en liten härmapegrej faktiskt, som måste vi vara helt ärliga med att säga, för att det här själva, inte typsnittet, men med de här små klamrarna runt texten och de här 3 raderna, det var ju någonting vi såg på en jäkligt häftig bil. En häftig sprinterplåtis från Weinsberg. Det var inte samma ord, men det var också lite ord som gjorde att man fick klia sig lite i huvudet. All terrain var med på den också. Det var också en fyrhjulsdriven liten adventure run, så att det är klart, det passade ju bra på den också. Sen hittade vi lite andra ord som vi vill ha. Faktiskt. Det passar bra. Jag tycker det blir bra att det var svart. Vi hade ju lite grann tanke på att ta samma färg som den här. Så att det gråa hade gått igen. Vi hittade ingen som var exakt samma nyans. Nej, vi hittar nära, men inte tillräckligt nära för att man skulle störa sig på det. Alltså, jag hade tror blivit inte vi hade märkt skillnad, men vi hade vetat det. Och det räcker. Så, ja, men det blev inte lika iögonfallande heller, så jag tyckte det blev skitbra med det svarta. Faktiskt. Ja, vad säger fru Eliasson nu? Är vi färdiga med bilen, eller är det mer saker som kommer att hända? Det kommer att hända lite mera grejer. Blir man någonsin färdig? Det vet jag inte. Ja, men jag tänker nu liksom med allt. Alltså små lir och sånt kan man ju Ja, men vi är rätt så klara. Det är vi. typ. Tror vi. Eventuellt. Men det återstår att se. Det är sjuka människor ni tittar på här, så att det är vad som helst kan hända. Men ja, nu ska hon in i carporten.